Gabriel. Vad gör du? Vad säger du? Nästan lika stor budget har Centern, 65 miljoner. Moderaterna satsar 50 miljoner. Folkpartiet 25, Sverigedemokraterna mycket pengar är en fördel. Men vi får kompensera det helt enkelt genom att vara mer närvarande där människor finns. Socialdemokraterna, Centern och Moderaterna står en klass för sig i kartläggningen. Näringsministern och Centerledaren det är inte partiet som har levererat siffrorna som är störst. Jag ska inte titta på honom. Älskling. Om jag tittar på de resurser som till exempel förs in från så kommer det inte att stanna vid några 70 miljoner. Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Och vi kommer också att redovisa om det är någon som bidrar till oss med summor av över 20 000 organisationer. som tros vara ett maskinfel. Inga personer skadades, men ett av fartygen sprang läck men ligger nu vid kaj. Inte heller några utsläpp